hur kaniner bor. Kaniner tycker inte så mycket om att bo i bur. En del har dem i bur ändå. Men då är det viktigt att det är stort och att de har någonstans där de kan hoppa upp och att de har något som de kan krypa under. Bäst bor en kanin någonstans där de kan hoppa fritt och gräva. Om man har haft kaniner ute så får man inte ta in dem, för då blir det för varmt och tvärtom. I alla fall på vintern.